Ja, då ska jag prova den sista lilla sputen. CTS:en 11 fot, klass 2-3 med samma SA-lina. Det är det sput som ligger längst bort. Nu har jag provat det med Skytouchen här som ligger närmast. Och det var formidabelt fint. Så det var ett underbar kombination. Och jag vet inte om det är mig det hänger på eller vad det är. Men det spöt går mer som en favorit för mig. Och mina CTS-spö har jag alltid haft som förstahandsval. Men det kan väl vara så att Skytouchen som ligger här närmast, den är, skulle jag tro, betydligt yngre. CTS, när jag byggde den klingan, eller jag byggde spurt själv, den är säkert mellan 10 och 12, 15 år gammalt. Och jag vet inte, ni ser, om ni ser det här, hur stor skillnad det är på grovleken på klingorna här. Och om det är andra kolfibersorter i. Jag har alltid haft CTS:ens underbara aktion. Men det kan vara mig det beror på också att jag kastar på ett annorlunda sätt nu. Jag kastar mycket på backhandsidan. Och där har jag ett annat tillslag än vad jag normalt har. Och det beror ju på mina handleder. Man får underlätta det för sig. Och då kanske inte CTS, den har djupare aktion än Skytouchen. Men Skytouchen är riktigt vassare på något vis. Det är svårt att förklara. Men jag ser ju på böjkurvorna, de är ganska lika. Men när jag väl klipper till framåt så är CTS:en annorlunda. Skytouchen annorlunda. Och men skitsamma, och det kanske bara är till att konstatera att jag, mina älskade CTS 10 och 11 fot 2-3, jag kanske får gå i pension så länge. Och så är det den här Skytouchen 3:an det som är favoriten. Och när jag ändå nämner Skytouch, så är 7:an Skytouch 11 fot är också sagolikt fint. Och för de relativt billiga pengarna, 1200 spänn. Ja, det kan inte bli bättre. Men nu ska jag prova 11 fotan CTS där. Så får vi se hur den känns. Ja, den går säkert att kasta alldeles ypperligt. Sen ska jag köra lite med Skytouchen, och där har jag då satt på en 250 grains Kinaskagget. Det har jag provat innan. Det kastar såg och det är fint också. Så att det, och det är en fröjd att kasta med de här små lätta spöna. Som sagt, det är när jag provar, det blir tredje spöt jag provar det nu med samma lina. Och det har ju fungerat på allihopa, men om man är ute efter känsla så har det för mig EU Skytouchen hittills det vassaste. Jag tror jag ska hålla det så länge, gott folk.